Hallå allihopa! Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av The Legend of Zelda Majora's Mask. I förra avsnittet så gjorde vi klart Stone Tower Temple och jag glömde visa er vad man får för item. Så det ska jag visa er nu. Okej, okay, så nu visar jag nu så här så får man Great Fairy Sword. Jag har faktiskt inte tagit det själv, men här får man Great Fairy Sword. Om man går in där och kommer in i Fairy Swampen så transformeras den här lilla... Jävlar vad fint den transformeras. Det är jättevackert liksom. Och hon är tydligen Great Fairy of Kindness. Alltså. Det är en ny sort av Great Fairy. Det är inte vanligt man ser någon sån här sort. Alltså. Det är inte alls vanligt. Och så här ser Great Fairy Sword ut. Det får du faktiskt inte i inventory. Du har det... på C-items. Så här ser detta ut och så får man det. Så hej då! Så där. Så ja. Det är det. Det är så man får det. Och hur det ser ut. Så jag har faktiskt inte tagit det själv. Så ni ser. För jag har ett tomt item här. Och det är där den ska vara. Eller? Den ska vara här nere. Det är bombtjus som missnittar. Men... Det är så det låter liksom. Det låter bara... Och sen så... blir det förverkerier och klocktornet växer upp. Då ska jag ha sin Kenwall of Time nu. Så innan jorden går under. För jag tycker att det passar. Liksom. Så... Dörren öppnas och vi kan komma in i klocktornet. Åh, jag gillar den musiken alltså. Alltså jag vet inte vad det är med den. Alltså den är speciell. Då kommer den ännu bättre musik sen. Så jag ska vara tyst under just cutscene som kommer här. Så ja. Jag kunde den, även fast det var länge sedan vi spelade den för första gången. Det är 9 månader sedan vi spelade den här sången för första gången. Eller 8. Eller 9 eller... 8 eller 9 månader sedan var det sen. Vi spelade den här sången för absolut första gången. Och marken skakar. Det är Shake You Mad. Hallelujah, be Shake You Mad. Det är en parodi. Den går ju inte liksom... Åh, det är någon som skriker. What the fuck? Han får jätteont i huvudet av någon anledning. Och sen så sträcker han på sig för han har precis vaknat liksom. han har sovit och så kommer Link och förstör hans sömn. Liksom.
It stopped. We did it. It stopped. This. Tell. Good. We made it in time. The giant skull worked on the skull kid. Hey, skull kid. Do you realize what you've been doing to everyone? Wait, sis. Don't be so hard on the skull kid. Tell, why are you protecting him? Aren't you mad at him for hitting so you so much? He was lonely, the skull kid. Hey, he was trying to destroy everything around him. That is not the same as a lonely child. We can't allow that. The power of the mask made him to do it. It was too much for the skull kid to handle. It's cause it doesn't know his place. On top of having a weak will and no strength of heart, he's a fool. Certainly. He had far too many weaknesses to use my power. Yeah, that's right. Admit it's stupid. Huh? What the fuck? A puppet can no longer be used, this is mere garbage. This puppet's role has just ended. Hur kan egentligen Musk prata? It can't be! Then that move! Oj! I shall consume everything! What? This is not good. Let's go back. Hurry, the song of time. Oh no, you're good to be kidding me. Don't tell me you're going up there. I won't do it. You'll go by yourself. I'm staying here with Tell. I'll go. What? Are you saying Tell? Is something wrong with you? I don't always want to be running away. If I only had been stronger, the Skulky wouldn't have. I understand. I'll go. After all this time, Tell, you've gotten really stubborn, just like someone else I know. You know, you guys are really stupid. Så här ser det ut på månen tydligen. Månen har tydligen en egen sol och ett stort träd i mitten. Med grönt gräs och det är lite gult här borta. Men vackert och grönt gräs. Det är jättevackert här alltså. Det kan inte bli vackrare. Och det är barnen som springer runt här. Och här så ska vi lämna in alla masker som vi har samlat på oss under spelets gång. Så vi ska dock inte lämna in den bästa masken på direkten. Så vi börjar med Odolva. Ah, nice weather, isn't it? Masses, you have a lot. You too, will you be a mask salesman? Then I'll play with you. So the mask, give me some. So we buy my Great Fairy's mask. Hide and seek, let's play. Alright, I'll hide. Och det tre av de här är jätteenkla, men en, och det är Goron, är den skitsvår. Så den kan man ju ha problem med, för jag hade skitmycket problem med den senaste gången jag spelade. Så, vilket var ett tag sedan, och då var det på riktigt 64 också, så det, då är det enklare. Och vi spelade pollen överallt för sista gången, för vi kommer aldrig vara Dekerskrabben och mer sen. Eller, jo, men vi tar hardpizza sen i bonusdelarna så kommer det. Men annars så är det sista gången. Om man tänker på main gamet så är det sista gången vi gick ur skrubb!
Of course! Jag failar på den lättaste. Det här är ju... Det här är ju pinsamt. Eller, jag vet faktiskt inte om den här är den lättaste. Stone Tower är väldigt enkel. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Du skämtar. Oh shit, jag har klarat. Jag måste komma till den där gula. Kom igen, kom igen. Yes. Yes. Okej. Okay. Så nu får vi vår... Oh nej. Åh oh, nej. Okej, okay, jag klarat. Det finns 4 hardpieces här på månen. Och här tar vi de 4 sista hardpiecesen i spelet. Jag gör faktiskt med vi sa att vi skulle ta den sista... De sista, vi tog den sista så jag ju... Fast jag ljög. Jag var faktiskt nära på att säga. Det här är inte den sista. Fast jag sa det aldrig. Det kanske ni hörde också. Att jag var nära på att säga någonting men jag sa det aldrig. I den här Ennio Cafés... Sidequest-saken. När vi fick Postman's Hat hardpiecen. Så här klarade vi första. Han är sick. Vilken mask ska vi lämna nu då? Vi lämnar stormmask. Nej, fast den har varit väldigt användbar. You found me. Hey, I want more masks. Thanks, you're nice. Can I ask a question? Your friends, what kind of people are they? I wonder, do those people think of you as a friend? Det här är väldigt intressanta frågor de ställer här alltså. Det är väldigt kluriga, kluriga frågor, men det är sådana här frågor som man kanske inte kan svara på. Så nästa är gott då.